Ja, det här är alltså då del två, Kill till Brandska bystryka. Som ni minns så var jag vid vägkanten, men fick problem med att spelet kraschade och sånt. Så att jag fick ta mig till närmaste stad och fortsätta därifrån. Och just nu så står jag vid vägkanten och ska blinka för att köra ut igen från stan sett. Och ja, det här var inte min dag för att avsluta och fullfölja uppdraget eller leveransen. Så att jag har kortat av det här och där, och det kommer ni kanske lite märka eller inte. Men jag har kortat av det lite för, ja, det var inte min dag. Jag kortade av det lite där för att jag körde fram och så kom en lastbil och körde rakt in i mig. Så att det blev så, lite som det blev, och då blev jag stillastående och fick backa av mig. Här är i alla fall rött ljus. Och än så länge så flyttar det på efter den lilla incidenten i stan. Men som sagt, det här var inte min dag för att slutföra det här uppdraget eller leverans som sagt. Men ja, jag lovade att ni skulle få klippet, så att här kommer klippet. Och min förhoppning var ju att jag skulle kunna ta mig därifrån rastplatsen som jag befann mig vid. Men i och med att spelet kraschade 3 gånger tänkte jag att nej, nu får det vara. Så det gjorde att jag tog mig till närmaste stad. Då blev det den här staden. Här är jag på väg ut ur stan. Försöker jag få ta mig ut ur stan. Jag tog lite vatten över huvudet för att första delen gick jättebra. Andra delen, nja, kunde ha gått bättre, kan man säga. Och när man har sånt här långt ekipage, speciellt att det är tungt, ja, då är det jobbigt att ta sig fram. Och det märkte jag på mina håll att det var det också. Men det är en fin stad. Jag köpte mig ett garage här, så att jag kommer lättare kunna besöka det igen. Och ja, mitt lilla företag växer lite dag för dag, eller dag för dag heter det väl. Här gjorde jag också en liten fadäs precis innan jag skulle svänga in upp till den här avtagsvägen eller uppfartsvägen, så smäller i räcket. Ingenting allvarligt som resulterar i någon skada, men jag blev stillastående där ett tag. Därför var det lite topp. Jag är nu i alla fall uppe på motorvägen och sitter med att försöka att inte göra någonting dumt. Men som sagt, den här dagen var inte min dag. Så att ett och annat hände, utan att säga för mycket. Här fick jag hoppa lite grann för att spelet höll på att dummade sig. Det låste sig, frames förlorades, och då valde jag att klippa bort det för att det gick så ryckigt, så att det stod och nästan stampade på samma ställe. Och så hoppade jag lite grann och så stod det och stampade. Jag vet inte om det var hårddisken eller om det är själva monten som spökar. Jag får testa mig fram. Jag ska stänga av några monter, jag ska se om det går bättre. Jag vill så gärna fullfölja de här uppdragen här nere i Polen, Vitryssland, Ryssland, Ungern, så att de är klara, så att jag kan fortsätta med Skandinavium sen. Här är i alla fall fortfarande på motorvägen. Och jag är precis under en liten tunnel eller bro, om man ser på det. Ja, det har väl gått hyggligt till den här lilla punkten. Fast helt prickvis har jag inte varit. Och det har av att ibland låste sig, som sagt, spelet. Och när man väl gasade, ja, då var det någonting som var i vägen. Så att det var svårt att hejda sig och göra någonting korrekt av det hela.
Men man slås av vilken fin grafik. Och framförallt grafiken, alltså själva idén till att få lite liv i det hela. Vägarbeten, fina miljöer, varierande väder. Det kan nog att det är det verkligen. Det är visst en uppehåll, normalt brukar det regna när vi kan köra igång. Där tror jag att jag hoppade för att det var kul att det ryckte och hade sig, så att då fick jag välja att antingen ha det kvar och det drar du på tid med en speltid, eller att jag klippte bort det. Och i alla fall så klippte jag bort det. Här tänkte jag på något helt annat. Jag tänkte att ska jag ta till höger eller ska jag åka rakt fram? Och det var ju rakt fram jag skulle. Jag var tvungen att bromsa ner och blinka. Men jag klarade situationen. Det gick ju bra. Ja, nu börjar vi närma oss polsk stad. Jag är inte så påläst om de polska städerna, men som sagt, ni ser på skyltarna ungefär vad det bär här. Ja, Katowice är i närheten av. Och här har vi redan ett garage, så att det är lätt att besöka om jag behöver det. Jag tänker också att jag ska ta mig an England så småningom också. Då tänkte jag att jag ska skaffa mig en del garage så att jag kan hoppa lite mellan leveranserna. Här var jag också ute och snedseglade lite grann. Tänkte att Katowice kanske skulle till. Nej, det skulle jag inte. Då fick jag blinka och svänga till vänster. Men jag märkte också att den här lastbilen, 750 hästar. Och den här växellådan, det känns som att jag skulle nog vilja testa en annan lastbil. Jag är inne på Scania, fast Scania har ju kört så mycket tidigare. Och så har jag jobbat på Scania för många herrans år sedan, så att jag är så van vid det märket. Så att jag skulle kunna tänka mig en Iveco eller en MAN, inte en Renault. Så att Majestic ska jag också kunna tänka mig annars. Får vi se vad det bär här. Ja, nu har jag fallit utkanten av stan här. Och fram till den här punkten, förutom någon klipp som jag gjort, så har det gått smidigt. Jag har inga skador åtminstone. Jag har gjort lite fadäser. Jag har gjort att jag har blivit stillastående. Så jag kommer hoppa över. Förresten, nu kommer jag in igen och tullarna. Och det är väl en av de få gånger när jag passerar tullarna som jag lät klippet vara. För att det var som sagt inte min dag. Jag körde fast, jag fick backa, jag körde sidan och alltihopa. Och för att skona er och skona mig så klippte jag bort vissa sekvenser. Mest för att det ska få lite flyt i det hela, så att det inte blir stiltiga, att det blir så stilla och drar ut på tiden. För ja, jag vet inte, som sagt, om det var modden, min dator, hårddisk eller vad det var för något som strejkade den här dagen, eller dummare sig. Men vilket som, jag fick i alla fall ordning på klippet. Och det är jag rätt nöjd med. På det hela så är vi relativt nöjd hit till resan. Men the rest is to follow. Eller det står att se hur resten av resan tar sig. Och som ni ser så, jag skulle behöva sova snart. Och sova, det mår bara bra av. Det är ingen fara direkt med bränsle precis. Ja, det är fortfarande ljust. Det är alltså en fast klockan snart. Det är klockan 18 eller 6 PM. Och jag tar mig upp på, eller kör på motorvägen här. Kommer ännu en tull, men den hoppar jag förbi.
Man ser nästan bara början av tullbåset. Båset. Det här är precis passerat och jag fick vänta typ 3 minuter på att kunna komma förbi om jag inte hade lekt här på täppan eller buffat mig fram för att datorn vill inte släppa ut mig. Antingen datorn eller så. Med sina personbilar, en lastbil, en buss, ja. Och här vet jag inte vad jag tänkte på. Jag tänkte att jag kör fram, sen bara, där var en boj, där skulle jag svängt av. Så fick jag backa tillbaka, krockade 2 gånger, fick 2 parkeringsbot. Här är lite irriterad på att det gick som det gick, för att AI inte är med mig. Så någon gånger AI inte är med mig. Precis. Japp, i alla fall så ska jag till vänster här. Bestämmer mig för att blinka till vänster. Hoppas att jag får köra ut snart. Men det kommer bara bilar. Men till slut bestämmer jag för att jag ska bara ut härifrån. Jag vill stå kvar här. Och ja, fick hoppa lite grann i klippet med lastbilen och sen bestämmer jag sig. Nej, nu ger jag mig iväg här på en personbil. Och Branskaev, visst tycker jag, är vi på väg mot själva staden. Och ännu en motorverksdel som är uppe på och kör. Och än så länge är vädret ännu finare. Eller fint, om man säger så. Och jag har i alla fall inga riktiga skador, men däremot har jag gjort en hel del tabbar, om man säger så. Men det är väl sånt som händer när man har sina dagar. Eftersom när jag spelade första klippet gjorde det på en dag under någon timme tror jag. Sen var det och redigerade. Och sen fick jag spela om det här klippet då. Eftersom jag har saveat, men sparfilerna, de var korrupta. Så att jag fick hoppa lite i det hela. Och det är inte nog med det, så var det något som strulade som jag sagt tidigare. Och då tappar jag fokus. Som ni kommer märka en del av. Inte så mycket av själva händelserna, men kommer ni se på ikoner på lastbilen, så kommer jag upplysa er också om det, vad som händer. Nu är den uppförsbacken, brant uppförsbacke och lite slingrig sådan. Värdet börjar tillta. Jag tror att det börjar regna så småningom, om jag inte vill minnas helt fel. Och det här var en väldigt brant stigning. Tungt var det också. Om jag skulle bedöma den här leveransen mellan 1 och 5 så 3. Okej, kan man väl säga. Men inte mer. Sen bromsade jag till därför tänkte att nu kom jag in i en kurva och nu gick det väldigt fort. Kände jag att jag vill inte åka in i räcket. Jag vet att jag bara blir trött och ska bara uppsöka. Och det bästa är att här uppe på toppen så finns det både en rastplats där jag kan tanka och där jag kan vila. Och det är just min tanke att vila. Men som sagt, det här sliter väldigt hårt på ekipaget. Det kände jag. Nej, de här 750 hästarna, de har jag väldigt nytta av, men det känns ändå som att lastbilen är seg, slö och alltihopa där. Och sen just med gamepaden, jag får ju ratta ordentligt. Jag har ju tur att jag inte får mer möten än vad jag får. För jag kör ju över heldragen spärrlinje. Men med tanke på det tunga ekipaget, branta backen, slingriga vägen och kurvorna, som sagt, inte
och leka med. Huvudsaken att ta mig upp, inte krocka så mycket i någonting uttaget. Nu är jag snart uppe på krönet och börjar bli tröttare. Man hör hur motorn verkligen jobbar. Så tänker jag att ja, när jag har klarat den här backen. Och då tänker jag att ja, då är det dags att rasta. Och vad brukar hända efter jag har rastat? Vad brukar det vara för väder då? Är det någon som minns? Det brukar väl inte vara solsken precis? Eller hur? Nej, just. Vad tror ni att det brukar vara för väder? Ja. De som har sett de tidigare klippen vet nog vad jag menar. För visst, det är ju väderomslag, men det känns ju nästan antingen när jag börjar så regnar det, eller när jag har sovit så regnar det. Och det är väldigt dimmigt. Och ja, som sagt, väldigt dimmigt. Klockan är en tidig morgon på tisdag. Och här backar jag, blinkar och ska försöka ta mig ut från rastplatsen. Jag bestämmer så här att jag väntar in och ser om det kommer några bilar. Så får vi se. Tänker att ja, det kommer väl en och annan bil, men jag tänker att nej, jag är inne för. Som ni ser här bak till, har jag för mig att det kom en bil som fick bromsa rätt hårt. Jag gör så här att det här klippet kunde ha blivit lite längre om jag hade velat det. Men jag väljer att i och med att det är trista värde så klipper jag in så att det blir, som man säger, det blir lite flyt i det hela. För att det var så himla tråkigt väder och det var en lång sträcka som man inte såg någonting på. Det gick inte att köra så fort. Då valde jag att klippa lite i handlingen tills vi kom till Branska Bystrycka. Och här börjar de riktiga problemen. Som ni ser så är lastbilen rör. Och det beror på att jag fick möte på en lastbil, jag fick möte på två bussar, jag fick möte på tre bilar. Och jag tror band om jag körde in i varenda en av. Så därför är lastbilen röd. Ja, nästan som på julen. Här körde jag fast. Jag tog inte ut på sväng. Jag fastnade, jag fick backa. Jag krockade två gånger. Och uppe i parkeringsböter då? Ja, jag skulle se. 4, 6, 8, 10, 10 böter eller något sånt där. Det här var inte min dag. Verkligen inte. Inte nog med att det började strula när jag gjorde inspelningen. Och det bara bröts. Och då stod jag att ja, Eurotruck hade kraschat. Och datorn fanns i ett helt annat skede. Att den, som man säger, att den, ja, den slog ifrån. Jag fick starta om datorn. Tre gånger sen bestämde att nej, jag hoppar. Som jag sa det tidigare i inspelningen. Här är jag på väg till serviceverkstaden. För att reparera min lastbil. Tänker att nej, som sagt, det går inte att köra. Visst, jag skulle kunna ha slutat själva leverans. Men jag känner nej, jag vill ha en lastbil som jag kan köra med. För den stannar i titt som tätt. Och så fort jag gasar lite grann så, ja, då stannar den. Det är faktiskt en av de rödljus som, eller trafikljuset har sagt, som det gick bra. För på många av de här trafikljusen så det var branta svängar, eller kraftiga svängar, eller ja, man fick svänga kraftigt och så smällde man i. Och han var snäll som släppte fram, och det tackar jag för.
Och som ni kommer se här strax så kommer ni se att lastbilen är relativt skadad. Ja, ni ser vilka skador. Det är skönt, man kan åka till en verkstad och reparera rätt snabbt. Känna att man har en fräsch lastbil igen. Här tänker jag då ta ut riktigt på svängen. Backa och inte ta dem. Utan jag väljer att ta ut riktigt ordentligt på svängen. För mitt slutdestination ligger bara på andra sidan. Jag ska ta svängen till vänster och sen till höger. Och vi ska inte gå in på med det här med backningen. När jag skulle backa med ekipaget. Jag vet att det är lättare att backa och svänga och styra och korrigera och sånt där med ratt. Det vet jag. För jag har testat de inställningarna på spelkontrollen eller gamepaden. Och jag som sagt, jag vet att det kan vara lättare. För att när man styr med ratten då hänger själva släppkärran med. Men med gamepaden så är det lite annorlunda. Du får tänka lite annorlunda. För gasar du så måste du tänka hur mycket du gasar. Och svänger du så måste du tänka på att svänga. För att den går inte alltid tillbaka till mittläget med ratten och sånt där. Ta ut ordentligt på svängen här. Kommer förbi det här lilla hindret. Runt hörnet här. Här kommer ett av de största hoppen. I det hela. Backningen. Oj, oj, oj. Tala inte om det. Det var under all kritik. Till viss del. Tills jag bestämde mig för att nej, nu 17, nu måste jag få ordning på det. Jag måste göra det här. Även om det har gått som det har gått här med Dryson. Jag måste förfölja och göra det klart för det. Här fick jag då, ja som ni ser, ända vid, för det gick åt skogen. Sen, ja, jag fick ju grönt efter mycket om och med. Men det här är inte ens okänt själv. Inte den. Så kör jag fram lite grann. Och då får jag tydligen grönt. Bestämmer att avsluta där. Och försenad leverans. Det här var inte min dag helt enkelt. Men väl mött i ETS 2.